ge en varm applåd till Sverigedemokraternas statsministerkandidat Jimmy Åkesson! Oj! Hej! Hej! Scenen är din! Tack! Oj! Jag bara njuter här. Det är jättehärligt. Ja, nu är ni rejält uppvärmda, va? Åker ni med det här? Vad sa ni? Ja, tack. Jag gillar de här spontana medhållningarna. Så det känns extra bra. Jag ser knappt er. Det är väldigt starka lysen. Kan man stänga av det, tror du? Det är faktiskt sjätte gången som jag har den stora äran att välkomna er alla till Stockholm, för er som inte redan bor här, och till fantastiskt vackra Långholmen. Och ärligt talat, det är alltid så här bra väder när vi har de här vårtalen. Det är någon någonstans som måste vara på vår sida, eller hur? Det här blev början på en 4 månader lång intensiv valkampanj som ska leda oss tillsammans mot nya fantastiska framgångar. Så är vänner, det är valår. Känner ni det? Känner ni stämningen? Känner ni förväntan? Känner ni spänningen? Visst är det härligt? Det är en fantastiskt vacker dag i kungliga huvudstaden. Vårt Stockholm är en stad i ständig förändring, ständig tillväxt. Och det är bra. Stockholm är en viktig stad för vårt land. Stockholm är en vacker stad. Men det är också oerhört beklagligt att se hur Stockholms vackra, karaktäristiska silhuett förändras genom brutala rivningar, skällösa nybyggnationer. Och nu har det nått hela vägen hit till Långholmen. När ni åkte ut hit idag så passerade ni sannolikt över Pålsundet. Om ni inte simmade då. Var det någon som simmade? Pålsundet med den nästan 100 år gamla Heleneborgs båtklubb. Inte minst på Västerbron så passerar tusentals stockholmare varje dag över Pålsundet. Och det är verkligen ett stycke vacker natur mitt i storstan. Och det är en plats som vi borde vara rädda om. Men ni som har följt politiken här i Stockholm på senare år, ni noterar hur Miljöpartiet ska bygga cykelbanor överallt. Jag trodde det var ett aprilskämt när jag läste att de skulle bygga cykelbana i Söderledstunneln. Det var inget aprilskämt, det var på riktigt. Helt fantastiskt. Och det ska man göra här borta också. Vid Pålsundet. Och det betyder att man kommer tvingas förändra det här området radikalt. Från den här vackra, naturliga strandlinjen till en betongkaj. Det är självklart så att vi motsätter inte oss att man måste göra förändringar. Det är ganska självklart i en stad som växer. Men allt som är gammalt ska inte bara rivas. Allt som är gammalt ska inte bara förändras. Det måste också finnas ett utrymme för att bevara stadens historia. Och man behöver en balans mellan det som är nytt och det som är gammalt. Och det här menar jag, Sverigevänner, det här är en viktig strid inför höstens val. Sverigedemokraterna är det parti som utmanar de gamla betongpartierna
Sverigedemokraterna är för stockholmarna en garant för sans och balans. För utveckling och tillväxt som bygger på tradition och förvaltarskap. Sverigedemokraterna är Sverigevänner, Sveriges och Stockholms bevarande parti. Nu är det ju inte bara vår huvudstad som förändras. Hela vårt land förändras. Jag har under vårvintern rest runt i princip hela landet. Jag har besökt nästan samtliga residensstäder. Hela vårt land är ett land i förändring. Och det är en förändring i negativ riktning. Det är en förändring som går snabbt. Segregation och splittring, utanförskap, våld, otrygghet. Sånt som vi hittills främst har betraktat som rena storstadsfenomen är numera vardag i princip hela landet. Till och med på mindre orter runt om i landet så finns de här parallella samhällsstrukturerna som vi tidigare har förknippat med de större städerna. Och när man påtalar det här, när man påtalar de här problemen som finns, då brukar det heta att man sprider en negativ bild av Sverige som skadar Sverige. Det finns till och med de som har gått så långt som att säga att om man talar om de här problemen, då är man Sverigefientlig. Och självklart är det så att förekomsten av den här typen av allvarliga samhällsproblem, det skadar naturligtvis bilden av Sverige. Det är inget konstigt. Självklart skadar det omvärldens syn på Sverige. Men det är ju inte budbärarens fel. Det som på riktigt skadar vårt land, de som på riktigt är Sverigefientliga, det är de makthavare som har låtit den här utvecklingen fortgå i decennier utan att sätta stopp. Både röda och blåa regeringar som högst medvetet har bedrivit en politik som har splittrat och segregerat vårt land. Mitt budskap till dem är: skjut inte budbäraren. Ta istället ert ansvar för det ni har ställt till med. Det är dags att ni tar ert ansvar nu. Att jag tar upp det här nu, det beror på att vi står inför en valrörelse som väldigt många tror kommer att handla till stor del om just Sverigebilden. Det är uppenbart att vi även i vårt lilla land lever i lite olika verkligheter emellanåt. Att det finns en oerhörd diskrepans mellan hur det här vänsterliberala etablissemanget betraktar sin verklighet å ena sidan, och å andra sidan hur väldigt många andra människor uppfattar sin verklighet. Och det är just den polariseringen som är det kanske främsta tecknet på hur själva grunden för vårt samhälle eroderar, vittrar sönder. Vi tar ju inte upp det här för att vi vill skada Sverige. Vi tar ju inte upp det här för att vi vill spela på människors oro och rädsla. Vi tar ju upp det här därför att vi själva är människor som känner oro och rädsla. Det är därför vi lyfter de här problemen. Vi gör det för att vi vill vårt land väl. Vi gör det därför att vi är Sverigevänner. Vi gör det därför att vi älskar Sverige. Det är därför vi gör det här, Sverigevänner. Det är därför vi har engagerat oss i den Sverigevänliga folkrörelsen. Och Sverigevänner, det har varit så oerhört givande. Så oerhört givande att åka runt i hela landet så här i valrörelsens inledningsskede. Och se hur vårt parti har växt. Hur vi har utvecklats. Hur vår Sverigevänliga folkrörelse växer med kraft över hela landet. Hur vi idag faktiskt på riktigt utgör en kraftfull folklig utmanare till de gamla partierna. Och vi går in i valrörelsen 2018 större, starkare
och bättre rustade än någonsin. Sverigevänner, valåret 2018 blir Sverigedemokraternas år. Nu har det ju, och det var man inne på här också under samtalet före mig, att det har ju på senare tid börjat låta lite som att de andra partierna vill ta lite mer ansvar i migrationspolitiken då, inte minst. Och jag har från början sagt att vi i grunden måste bejaka den typen av positionsförflyttningar. Det visar så tydligt att en röst på Sverigedemokraterna kan aldrig vara en bortkastad röst. Det visar så tydligt att vi har inflytande. För det brukar ju annars påstås att det är ingen mening att rösta på Sverigedemokraterna, för de får ändå inget inflytande. Det är ändå ingen som vill samtala med Sverigedemokraterna. Det är ändå ingen som vill förhandla med dem. Och jag vågar påstå att de som säger så, de gör det mot bättre vetande. Därför att är det något parti som under den här mandatperioden har haft ett betydande inflytande över samhällsutvecklingen, över hur debatten har sett ut här i Sverige, så är det vi Sverigedemokrater. Det är vi som har satt agendan. Det är fortfarande vi som sätter agendan. Det är oss som de andra partierna hela tiden känner sig tvingade att förhålla sig till när de ska ta ställning i viktiga ödesfrågor, när de ska ta fram sina strategier. Vi har bara genom att finnas med i riksdagen och i kommunpolitik och regionpolitik runt om i hela landet, finnas som en blåslampa i baken på de andra partierna, så har vi tvingat dem till enorma positionsförflyttningar över hela den politiska skalan. Debatten inför valet den 9 september domineras till stora delar av hur de andra partierna ska förhålla sig till oss, hur de ska kunna regera och hur de ska kunna ta tillbaka väljare för att de lämnat dem för oss. Sverigedemokraterna påverkar, mina vänner. Sverigedemokraterna påverkar. Vi tänker fortsätta att driva på etablissemanget mot vår riktning. Samtidigt så måste man ju då ställa sig frågan, och det var man också inne på här innan jag hittade upp på scenen, hur trovärdiga är egentligen de här positionsförflyttningarna? När jag mötte Ulf Kristersson i Agenda för en vecka sedan så kunde han egentligen inte ge några som helst konkreta besked om någonting. Jag fick nästan uppfattningen att han inte ens ville debattera med mig. Han pratade mest med programledaren. Jag vet inte om ni såg det. Det enda av betydelse som han egentligen sa, det var väl att han vill förhandla med Socialdemokraterna. Var det inte så? Eller, han sa faktiskt så här. Ska man kompromissa, då ska man kompromissa med människor som man, vars grundläggande värderingar man gillar. Så sa han. Sen sa han att han ville kompromissa med Socialdemokraterna. Moderatledaren i Sverige, valåret 2018, står alltså i TV och säger att han gillar Socialdemokraternas grundläggande värderingar. Jag måste säga att jag tycker hela den här, det blir bara mer och mer obegripligt. Och jag vet inte vad det här egentligen säger om svensk politik och tillståndet i svensk politik, förutom att det kanske ganska tydligt visar att de övriga 7 etablissemangspartierna egentligen bara är olika falanger av samma vänsterliberala rörelse. Som ett brev på posten. Inte Postnord då, utan posten. Så höll Socialdemokraterna igår en pressträff där man presenterade en ny stram asylpolitik. Smaka på den. Skärpt asylpolitik.
Det är ganska långt ifrån Stefan Löfvens det här, ni vet, hallelujamötet där han stod och ropade om att mitt Europa bygger inga murar. Och det gör alltså Socialdemokraterna, det här är det är nu ni ska skratta. Det här gör Socialdemokraterna alltså bara någon vecka efter att man då har beviljat amnesti för 9000 afghanska män som inte har flyktingskäl och inga skäl att stanna i Sverige. Alltså, vi ska bara göra det här den här gången också. Den sista gången, vi lovar. Sen ska det minsann bli ordning och reda. Alltså, sen såg ni kanske det till på köpet att Stefan Löfven, han var tvungen att pudla. Han hade lovat för mycket. Han sa att man ska inte få tillgång till välfärden om man inte har rätt att stanna i Sverige. Och sen så fick hans migrationsminister säga att jo, det ska man visst. Vi har inga planer på att inte ändra på det. Så. Trovärdighet var ordet. Det här är ett mönster. Ett mönster som upprepas gång på gång på gång. Och inte minst under valåren. Man säger en sak. Man lovar vitt och brett. Men när sen makten står på spel, då är man beredd att säga precis vad som helst. Man är beredd att göra precis vad som helst för att få behålla makten. Så agerar båda de gamla maktpartierna här i Sverige, Socialdemokraterna och Moderaterna. Och det övergår mitt förstånd att väljarna trots det, val efter val efter val, fortsätter att ge dem nytt förtroende. Det är helt obegripligt. Det kan ju inte fungera en gång till. Det får inte fungera en gång till, Sverigevänner. Det är alldeles för mycket som står på spel. Därför att den negativa utvecklingen, den har gått så långt. Den har nått så djupt att vi snart passerar gränsen för när det inte längre går att återställa. Vi måste helt enkelt vinna. Valet i år är ett ödesval. Och det har ju sagts förr. Jag har sagt det förr. Men den här gången är det faktiskt allvar. Det val som väljarna har att göra den 9 september. Det står mellan de som har ställt till problemen och de som har vilja och förmåga att göra någonting åt problemen. Det står mellan de som har blundat, ljugit och skönmålat i decennier. Och de som har gjort motstånd, de som har vågat lyfta fram obekväma sanningar. Det står mellan de som ständigt skrek rasist, fascist, främlingsfientlighet. Och de som fick känna sig träffade av det där, skakade det av sig och fortsatte slåss för det de trodde på. Det står mellan de som lät gruppen illegala invandrare växa. Man gav till och med dem tillgång till välfärdssystemen. Och de som hela tiden har velat stå fast vid att ett nej är ett nej. Som har velat se till att den som inte har rätt att vistas i vårt land snarast ska åka hem. Det är ett val som står mellan de som lät en person som Rakhmat Akilov röra sig fritt i vårt land, som gav honom möjlighet att mörda människor i hjärtat av vår huvudstad, och de som har krävt hårdare kontroller och utvisning av illegala invandrare. Det står mellan de som tror att integrationsproblemen uppstod hösten 2015 och de som vet att integrationsproblemen är någonting som har växt över decennier och som förstår varför. Som förstår att det beror på den ansvarslösa invandringspolitiken. Det står mellan de som har skapat vårdköerna och de som har en politik och som har förmåga att få bort vårdköerna. Det står mellan de som monterade ner vårt försvar, till och med kallade det för ett särintresse. Och de som hela tiden har varnat för den utvecklingen, som hela tiden har sett ett stort värde i att vi har ett starkt nationellt försvar och en stark nationell försvarsförmåga. Det står mellan de som förnekar att överhuvudtaget fanns ett tiggeriproblem
Och de som tidigt såg att det handlar om organiserad människohandel och ville förbjuda det. Det står mellan de som ivrigt och självsäkert kämpade med näbbar och klor för att få med Sverige hela vägen till EU:s valutaunion. Och de som sa att ett sånt projekt kommer vara skadligt för hela Europa. Sverigevänner, om man ska uttrycka det enkelt. Det står mellan de som fortfarande inte har fattat någonting och de som hela tiden har fattat. Nu kan jag kanske inte betrakta som helt objektiv i det här sammanhanget. Men jag vet i alla fall vilka jag ser som mest trovärdiga att kunna styra det här landet i rätt riktning igen. Och det är inte Stefan Löfven. Det är inte Ulf Kristersson. Och det är definitivt inte Annie Lööf. Det är definitivt inte Gustav Fridolin. Sverigevänner, vi måste vinna. Så enkelt är det. Alltså egentligen är det ganska fantastiskt att vi nu här, vi skriver alltså våren 2018. Vi har det värsta migrationskaoset hösten 2015 färskt i minnet. Och fortfarande diskuterar vi hur stor asylinvandringen ska vara. Alltså vi ska inte ha asylinvandring av det slaget överhuvudtaget. Man kan inte själv välja vilket land man ska söka asyl i. Asyl, det söker man så snart man har kommit i säkerhet i första säkra land. Och det borde alla förstå vid det här laget. Inte minst beaktat vad som hände för bara ett par år sedan. Det vi istället borde fokusera på inför valet, det är hur alla de som har kommit hit på senare tid men som inte har rätt att stanna i vårt land ska kunna återsändas till sina hemländer. Hur vi ska kunna hitta och utvisa alla de som uppehåller sig illegalt i vårt land. Hur vi i betydligt högre grad ska kunna verkställa utvisningsbeslut när det gäller grovt kriminella utlänningar. Hur ska vi kunna sätta press på ovilliga länder att ta emot sina egna medborgare? Hur ska vi få till stånd en omförhandling av ett förlegat internationellt regelverk för asylpolitiken? Hur kan vi snabbt öka antalet förvarsplatser för de som ska utvisas? Hur kan vi snabbt utöka antalet inre utlänningskontroller för att hitta fler illegala? Sverigevänner, det är sådana frågor som migrationsdebatten inför valet borde handla om. Men det gör den inte. Vi diskuterar fortfarande hur mycket asylinvandring vi ska ha. Där har vi en enorm uppgift i att fortsätta driva på och flytta debatten i rätt riktning. Det är just nu inte mer asylinvandring Sverige behöver. Och det är definitivt inte mer asylinvandring till Sverige som världens 65 miljoner flyktingar behöver. Riktiga flyktingar, de behöver inte, och de vill oftast inte, flytta till Sverige. De vill ha tak över huvudet, de vill ha mat för dagen, de vill ha mediciner och vård när de behöver det. De vill att barnen ska kunna få en utbildning. Och det måste ju alla förstå att om det kostar oss 3 miljarder kronor att låta 9000 afghanska män som saknar skyddsbehov stanna i Sverige, då är det ett extremt ineffektivt sätt att åstadkomma den här mest grundläggande hjälpen för riktiga flyktingar. Om vi leker med tanken på att vi skulle hjälpa alla världens 65 miljoner flyktingar på samma sätt. Att alla skulle flytta till Sverige och de ska bo här och försörjas här och så. Vet ni vad det skulle kosta? Mellan 20 och 25 biljoner kronor. 20-25 biljoner. 20-25 tusen miljarder kronor. Alltså om man tittar på den svenska statens samlade utgifter så är de inte ens 1 biljon för året 2018.
Det är alltså enormt ineffektivt sätt att hjälpa människor på. Och det förstår ju vem som helst. Vem som helst förstår att det är inte vettigt att vi bedriver en flyktingpolitik som går ut på att människor primärt ska flyttas till Sverige. Och det är precis det här som är vår ingång i flyktingpolitiken. Alla begriper att 65 miljoner människor vare sig kan, vill eller ska bo i Sverige. Och då är ju frågan, hur hjälper vi bäst? Och det är det som skiljer oss från de andra. Det är det som skiljer oss. Till och med när Stefan Löfven stod igår och pratade om hur han ska skärpa asylpolitiken, så är det fortfarande fokus på att hjälpa flyktingar i Sverige. Det är fortfarande så man ser på flyktingpolitiken. Sverige kan och Sverige ska hjälpa flyktingar. Vi ska hjälpa människor som tvingas fly inom eller som tvingas fly från sina hemländer. Men vi kan inte och vi ska inte göra det genom att ge ett litet fåtal av dem bidrag och bostäder och livslång tillgång till välfärden i Sverige. Därför att det är helt enkelt inte vettig politik. Vi ska göra precis tvärtom. Vi ska använda en rimlig summa. Vi ska lägga en rimlig summa på att hjälpa riktiga flyktingar på plats i de områden där riktiga flyktingar finns. Och i övrigt, Sverigevänner, så ska svenska skattemedel användas till svenska medborgares behov i Sverige. Det är mitt jobb som svensk politiker att göra den prioriteringen. Med våra gemensamma skattemedel så ska vi garantera våra egna medborgares trygghet och välfärd. Det är den vettiga prioriteringen, det är den rimliga prioriteringen. Vi kan både hjälpa fler flyktingar. Fler flyktingar än vad Gustav Fridolin och Stefan Löfven och Ulf Kristersson och Annie Lööf och allt vad de heter kan göra tillsammans. Det kan vi göra samtidigt som vi kan utveckla välfärden. Därför att vi gör det på ett annat, mer effektivt sätt. Vi är Sveriges mest flyktingvänliga parti. Och vi är samtidigt Sveriges mest välfärdsvänliga parti. Det är en fantastisk kombination. Till stor del så handlar migrationspolitiken om trygghet. Att upprätthålla medborgarnas trygghet är en av statens viktigaste uppgifter, kanske den allra viktigaste. När någonting så fundamentalt brister, när staten brister, breder otryggheten ut sig. Och otryggheten, det vet vi, det är just sammanhållningens allra värsta fiende. Den slår mot själva livsnerven i ett vitalt samhällsklimat. Begränsa individens frihet, den begränsar medborgarna i deras vardag. Den bryter ner själva grunden för vårt samhälle. Den bryter ner den gemensamma identiteten. Och det finns en uppenbar koppling till den ansvarslösa invandringspolitiken. Vi vet det. Vi vet att den ansvarslösa politiken begränsar våra möjligheter att upprätthålla och utveckla välfärden. Den sociala tryggheten hotas. Förra veckan besökte jag en organisation som heter Vid din sida, som hjälper äldre hemlösa svenskar här i Stockholm. Ja, det är värt en applåd. Jag måste säga att jag tycker det var en fantastisk och det var en intressant, men framförallt var det en väldigt omtumlande erfarenhet. Helt vanliga äldre svenskar. Alltså någons morfar eller mormor, farmor eller farfar som av olika skäl, inte sällan då strikt ekonomiska skäl, har tvingats från hus och hem och nu lever på gatorna, sover på bussar och liknande. Det är svårt att inte bli berörd naturligtvis när man gör en sån erfarenhet. Men det är också lika svårt att inte bli rent ut sagt förbannad. Alltså förbannad på de prioriteringar som ligger till grund för att det kan se ut på det viset.
de prioriteringar, den politik som har skapat en sån situation. Jag tycker det är vedervärdigt. Stefan Löfven. Stefan Löfven presenterade ju nyss ett nytt pensionslöfte. Skräll, det är nära valet, ni vet. Och det är ett steg i rätt riktning, man ska inte säga något annat. Men att kasta pengalöften över Sveriges äldre en gång var fjärde år, det inger inte respekt. Det är handling som räknas. Det är handling, inte fagra löften som räknas. Sverigevänner, jag lovar att Sverigedemokraterna inte kommer att stödja någon regering som inte ser till att de äldres levnadsvillkor på allvar förbättras. Det är ett av våra viktigaste vallöften. Vi vet också att det finns en tydlig koppling mellan den ansvarslösa invandringspolitiken och den grova brottsligheten. I synnerhet vissa invandrargrupper är överrepresenterade, kraftigt överrepresenterade i vissa brottskategorier. Vi vet att det är så. Ärligt talat, alla vet att det är så. Och jag lovade det redan i samband med att vi höll valkonferens för ett par månader sedan. Men jag upprepar även det löftet här. Ett av våra viktigaste löften till svenska folket, det är att varje grövre kriminell handling utförd av utländska medborgare ska mötas med obligatorisk utvisning. Det är ganska enkelt egentligen. Den som inte sköter sig får åka hem. Det måste vara slut med att närmast leta anledningar till att inte kunna verkställa utvisningar. Det måste vara slut med att vi ser mellan fingrarna med grovt kriminellas beteende. Kriminella utlänningar har ingen plats i Sverige. Sverigedemokraterna är Sveriges trygghetsparti. I den här debatten med Ulf Kristersson i förra helgen så var jag tydlig med att jag tycker att Sverige även fortsatt ska vara ett öppet land. Vi brukar ju ofta bli beskyllda för att vi vill stänga gränserna och isolera Sverige från omvärlden och allt vad det nu kan vara. Och det är ju inte sant, det vet ju vi såklart. Sverige är ett litet land, vi är ett exportberoende land. Vi är väldigt beroende av utbyte med omvärlden. Det förstår de allra flesta och det gör även vi naturligtvis. Men för att vi ska kunna fortsätta vara ett öppet land, och det är här vi skiljer oss. För att vi ska kunna fortsätta vara ett öppet land så måste vi också ta ansvar för den öppenheten. Det fungerar inte att bara helt öppna gränserna och sen tro att allting ska kunna fungera som vanligt. Det fungerar inte. Jag tycker att de senaste decenniernas utveckling är ett väldigt tydligt bevis på det. Jag har sagt det här förr, men det tål att upprepas. Sverige har alltid haft invandring. Vi kommer alltid att ha invandring till Sverige. Till och med när vi får bestämma allting så kommer vi att ha invandring till Sverige. Men det måste vara en reglerad invandring. Det måste vara en invandring som inte är större än att vi kan klara av den. Och det ska i första hand naturligtvis vara sådan invandring som tillför vårt samhälle någonting som det var förr. Det är det ena och det avgörande. Vi måste sköta invandringspolitiken. Det andra är att vi måste också våga ställa krav. Vi måste våga ställa krav. Krav på att den som kommer till vårt land och vill skapa sig en framtid här anpassar sig till hur vårt samhälle ser ut och fungerar. Vi kan inte, om man kommer hit som invandrare, förvänta sig att man ska fortsätta leva som man gjorde i sitt tidigare hemland. Det går inte. I Sverige så ska inga domstolar döma utifrån sharia-lagar. Det är ganska enkelt. I Sverige ska vi inte tillåta månggifte. I Sverige ska vi aldrig acceptera eller legitimera barnäktenskap. I Sverige så ska vi aldrig någonsin godta att unga flickor tvingas gifta sig mot sin vilja. Här i Sverige
Här strävar vi efter jämställdhet mellan könen. Här behandlar vi djur på ett schysst och värdigt sätt. Här har vi demokrati. Här söker vi samförstånd istället för konflikt. Vi hyser respekt för vår natur. Om man flyttar hit, då måste man ta till sig och respektera sådana här grundläggande värderingar och normer för hur våra lagar och för hur vårt samhälle har växt fram. Man måste lära sig språket. Man måste söka en egen försörjning. Att bli svensk medborgare ska vara ett privilegium, någonting som man gör sig förtjänt av. Och är man beredd att göra det här? Är man beredd att anpassa sig och försöka bli en del av vårt samhälle? Då är det okej, okay. Då får man bo här. Men vill man inte göra det, vill man inte anpassa sig, då får man faktiskt bo någon annanstans. Det är också ganska enkelt egentligen. Man tar seden dit man kommer. Jag vill påstå att det är någonting helt naturligt i princip hela världen, utom möjligen i Sverige. Jag vill också i det här sammanhanget särskilt understryka en sak. Det finns många människor i vårt land som har sin bakgrund någon annanstans i världen. Som har tillfört och som tillför vårt samhälle oerhört mycket. Inom näringslivet, genom att jobba i välfärden, genom att underhålla i kulturlivet, inom idrotten och egentligen inom alla övriga delar av samhället. De är en del av vårt land. De är en del av vår nation. Och de har en viktig roll i återuppbyggandet av folkhemmet. För oss så handlar det inte om var man är född eller var ens föräldrar är födda. Det handlar inte om hur stor plånbok man har. Det handlar inte om vilket kön man har eller vilken sexuell läggning man har. Det handlar i grunden om att vilja bidra eller att inte vilja bidra. Det handlar om att vara konstruktiv eller att vara destruktiv. Eller som vi brukar säga, att det handlar om de som bygger bilarna och de som bränner bilarna. Och jag tycker att man ska ha klart för sig att många av dem som får se sina bilar brinna eller som får se sina barns skolor vandaliserade, det är just människor med bakgrund någon annanstans i världen. Men som själva lever i oerhört otrygga, socialt utsatta områden. De lever med den religiösa extremismen, med den organiserade brottsligheten. De lever med hederskulturen i sin vardag. Till exempel, det har jag berättat för många av er redan, när jag var och besökte de här utsatta områdena för ett antal år sedan, så mötte jag en kvinna som berättade att hon var alltså rädd för att gå till apoteket och hämta ut sina mediciner. För att det stod gäng och sålde knark utanför apoteket. Så ska det aldrig få vara. Det ska aldrig få vara så att någon i Sverige begränsas i sin vardag på det viset. Otrygghet begränsar friheten och den som är otrygg är inte fri. Vi behöver ett riktigt trygghetsparti i Sverige och Sverigedemokraterna är det trygghetspartiet. När ett samhälle som det svenska under ganska kort tid tvingas ge upp stora delar av sin nationella kulturella identitet, så ger det konsekvenser som påverkar såväl ekonomiska som sociala delar av livet. Människor som just inte längre vågar gå ut, framförallt på kvällarna. Butiksägare som ser livliga köpgator stängas ner och förslummas. Äldre som se sitt tidigare trygga kvarter förvandlas till ett inferno av våld. Och ingenting är sig likt. En av de underliggande orsakerna till det här trygghetsraset, det har bäring på den närmast handfallna attityd som har varit vägledande i synen på kriminalitet, brott och straff.
I Sverige har det varit möjligt att som utlänning begå allvarlig brottslighet och samtidigt ha kvar privilegiet att stanna i landet. Leva på svenska skattebetalares välfärd. Idag undgår 4 av 5 utländska medborgare som begår grova sexualbrott utvisning. När det gäller mord så är siffran hälften. Orsaken är då att de bedöms ha olika former av anknytning till Sverige, till vårt land. I det här läget så har vi ett val. Vi har ett val som medmänniskor. Vi har ett val som land. Vi har ett val som nation. Är det brottsoffrens rätt till trygghet som är det primära? Eller är det grova brottslingars rättighet att fortsatt få vistas i Sverige? Sverigevänner, för oss sverigedemokrater är svaret givet. Vi menar att det är inte värdigt en rättsstat att utgå från brottslingarnas rättigheter på bekostnad av brottsoffer och de laglydiga, skötsamma medborgarna. Och visst, nu hävdar andra partier att de minsann också tycker så. Tuffa tag signaleras av både vänster och höger. Och visst, alla steg i mer i riktning mot vår politik, det är ju bra steg naturligtvis. Problemet är som sagt trovärdigheten. Istället för att samtala med oss om lösningar så har de andra konsekvent sagt nej till alla former av samarbete. Faktum är att kopplingen mellan invandring och brottslighet har varit så känslig så att den närmast har varit föremål för tankeförbud. Man hemlighåller, man mörkar statistik, man vägrar utreda, man tonar ner i syfte att dölja det helt uppenbara. Och så agerar inte politiker och partier som vill ta ansvar. Så agerar inte den som på allvar vill se ett tryggare Sverige. Så agerar inte vuxna människor. Vi har Sverigevänner, och det vet vi alla här. Vi har genom åren tvingats löpa närmast gatlopp. Då vi envist har framfört det som alla egentligen vet men inte vågar tala om. Och vi tänker fortsätta med det. Vi tänker fortsätta markera för lösningar i frågor som etablissemanget inte vill prata om. Vi gör det med den insikten om att om tystnadsklimatet monteras ner bit för bit varje gång som någon vågar gå före. Och vi går före. Sverigedemokraterna går före. Sverigedemokraterna påverkar alldeles oavsett vad det vänsterliberala etablissemanget säger. Sverigedemokraterna påverkar. Och i vår valplattform, där stakar vi ut en nödvändig riktning för ett tryggare Sverige. Konkreta, verkningsfulla åtgärder som ska sätta stopp för den eskalerande brottsligheten. Och det, Sverigevänner, det är ett löfte. Det är ett löfte som vi, till skillnad från kappvändarna inom det vänsterliberala etablissemanget, vi kommer att hålla det löftet. Sverige kan bättre. Sverigedemokraterna är Sveriges trygghetsparti. Jag vet inte vilket som är bäst. Ska jag ta av dem här? Jag tappar dem hela tiden. Oerhört frustrerande. Jaha. Känner ni sugna på lite valkampanj nu då? Nej, men kom igen. Har ni inte lärt er någonting? Är ni sugna på lite valkampanj? Bra. Vilket härligt dån det blev. Jag hördes hela vägen bort till Södermalm. Vi är ju nästan på Södermalm i sig, så det är inte konstigt. Så vi har 4 månader kvar nu. 4 stenhårda, intensiva månader kvar till valdagen. Jag är redo. Ni säger att ni är redo. Sverigedemokraterna är redo. Sverigedemokraterna är redo för valet 2018. SD 2018, eller hur? Ja! Tack så hemskt mycket. Varsågod. Tack. Tack.
Tack så hemskt mycket. Ha en fortsatt trevlig helg. Mycket för idag. Vi har en sista sak att göra, det är att utse en vinnare i den här tävlingen, och vinnaren är Anna-Lena Blomqvist. Kom fram till mig så ska du få